Välkommen till Apandisskolan. Det här är vår hamn. Precis bredvid entrén. Här ser jag huset. Om ni behöver lite mer. Det var våra mål. Nu är det mitt. Här har vi men där ser vi nu. Här är våra dessa. Här har vi en papperskorg. Ni kanske tycker att jag är de som sitter här och håller på att presentera en papperskorg. Men min grej, my point is, vi håller rent här i papperskorgen. Nu går vi och kollar hur det är i mässen. Kanske beställa något i kafeterian. Eller sitta där och chilla. Göra sina läxor. Spela lite fotbollsspelet. Sitta och softa vid stenen. Där man kan också uppträda. Ja, det här är vår skola. Vår nya skola. Nya skolan. Här har vi vår kafeteria. Där vi beställer vårt te, O'boy, kaffe. Allt står här. Här ser vi också lite mer. Ja, vi kan också lajka Apandisskolan. Går vi igenom hoven. Ja, här har vi NOs laboratorium där de labbar. Här är det djurplatsen. Här har vi klassrumssalen. Kom nu. Så, här är klassrumssalen. Som sagt så har vi inte lärt just nu. Här kan vi visa lite av våra frågor som vi har använt i klassrumssalen och här har vi speglar, jättefina speglar, där man kan kolla och se om man är bra. Här är våran egen klassrumssal. Här har vi våra scheman. För de som glömmer bort sina scheman för de här slarviga barnen. Jag personligen kollar inte här. Dagvis. Ja. The Monkey Patio. Varför är det? Varför är det? Stanna! Varför är det? The Monkey. Jo, lite. Apa. Lebby. That's why. Här är det där vi lägger småungarna. Där de är dumma. Här sitter nu är det bakom mig. Finns det idrott och hälsa och de 3 språk. Härligt. Nu ska vi se här. Nej. Här kommer vi till spög. Tryck då. Beta. Vad är beta? Tror ni att jag menar hör till hästarna? Eller beta, alltså maskerna. Nu har vi lite ljud här. Då går vi och kollar vad som varsågod här. Stämmorna. Det är mörkt. Som ni kanske har märkt så är det jättemånga, otroligt många papperskorgar.
Här har vi biblioteket. Ja, här har vi biblioteket. Nu ska vår fina värd Josefin berätta om biblioteket, hur det är. Tack så mycket, Summa. Här har vi alltså biblioteket. Men vi kan inte gå in i biblioteket just nu eftersom så vi kan inte gå in där. Men här finns böcker av alla möjliga slag. Skönlitteratur till faktaböcker. Allt man kan tänka sig. Och här fortsätter vi lite. Genom hallen. Där har vi ett till schema. Just för den här salen. Som ni kan se här. Sen fortsätter vi. Här har vi toaletter. För de som inte kan hålla sig. Så. Vi har det väldigt grönt här för att vi är väldigt inriktade i en bra miljö. Genom den långa hallen som vi inte har fram, så vi kallar den bara den långa hallen helt enkelt. Här kan vi se att vi återvänder till de här igen, som Summa visade. Läsningssalen och laboratoriesalen. Eller vad det heter, en av salen kanske. Och här har vi alltså anslagstavlor. Där vi har lite olika sorters information. Som bland annat Apelbyskolans fotbollsturnering. Tydligen. Nu finns det baguetter för de som inte vet också. Som kan shoppa. Och så har vi bland annat fritidsgårdar och diskon på gång här. Även lite Idol också. För vi är så bra på den här skolan. Och här har vi även massa ostron. Eller Utan vänner blir det till och med de roliga saker tråkiga. För att vara en vän måste man vara en. för att få en vän måste man vara en. Lite extra tydligare. En god vän är billigare än terapi. Livet är ingenting utan vänskap. Framgång ger oss vänner, motgångar visar vad de går för. Och det var lite från ord från Here For You som sa det. Och nu över till Summa. Tack Josefin. Det där var vår fina värd Josefin. Visst hade hon en jättesnygg tröja. Ja, vi fick ta reda på hur det är att vara i Apelbyskolan. Jag ska visa er ett till rum där ni inte har varit. Följ med. Här är rummet till det roliga för alla killar och flickor. Vi kallar det för Rosa Panter. Det är mörkt. Men här spelar alla svettiga, inte svettiga, äckliga, inte äckliga, fula, för fina killar fotboll. Ja, här spelar vi fotboll, det är jättejobb. Här har vi schemat för oss. För det är mycket program lite hur vi ska ha det. Så 6 på måndagar och onsdagar och 8 jul ska vi spela. Som är speciella här för flickorna. För att ni vet hur det är med killarna. Ja, här har vi lite regler här. Alla sporter, alla byggnader, allt i den här världen har vi regler för. That's right. En enda regel finns också. Vi får leva. Vi får inte leva. Det bestämmer du själv. Men om du vill börja på Apelbyskolan, då är du välkommen när som helst. Imorgon, idag, om 10 minuter, om 1 sekund. När som helst. Nästa år, om 10 år. Välkommen.